Välkomna, välkomna. Fortfarande sol över Sverige och högtryck i nattcafé. Välfärden efter valet. På plats två prominenta socialdemokrater. Vem utav dem vill rösta ner mest? Och gäst i studion, författarinnan Birgitta Stenberg om konsten att skriva. Och sill och potäter är det bästa jag äter. En stjärnkocks lovsång. Och så kampen inför EU-omröstningen. Den sker mera än med näbbar och klor. Men först ett napp i nyhetsfloden. Det är prick ett år sedan JASen, Gripen, gjorde sina extrema konster i luften ovanför Långholmen. Någonting var fel. Det såg vi alla. Det var styrsystemet. Sen dess har Saab sökt. Och som bekant, den som söker han ska finna. Lösningen är här. Just nu söker Saab världspatent på den lösningen. Välkommen överste Christer Backryd. Hej, välkommen. Hej, tack för att du kommer. Tack. Jag vet att du inte är tekniken utan att du är krigaren som ska ha JASen. Men det här med att det tydligen är en lösning på gång med styrsystemet som fick. Man sa att Gripen, att den sladdade i luften. Ja, den sladdade inte utan den var utsatt för någonting som vi på flygarspråk kallar pilotinducerad svängning. Som i princip gör att planet som sådant då inte blev manövreringsbart och havererade. Och det är ett problem som inte bara moderna flygplan har, utan det har man alltid haft i flygplanutveckling. Och nu säger Saabs hemmatidning och sköta korrespondenten att Saab är framme med ett filter, kallas det, ett elektroniskt filter som gör att om piloten drar för mycket så säger filtret så mycket kan man inte dra. Ja, det man har sökt är då en lösning på det styrsystemprogram som finns i flygplanet som ska göra att det är vad vi kallar luftvärdigt, det vill säga att det går att flyga på ett säkert sätt. Ja, på ett säkert sätt. Och även då för förbandspiloter som just ska använda flygplanet. Förbandspiloter, och det är dem du har hand om. Du är den som är, om inte köparen, så är du i alla fall den som i praktiska termer nu hanterar Gripen. Jag är alltså chef för Skaraborgs flygflottilj F7 Såtenäs som ligger vid Vänens sydvästra strand i Skaraborgs län. Bra att veta när man landar. Jajamensan. Och vi har då till uppgift att till 1997 omsätta de två Viggen-divisioner som vi har till JASar. Efter det så ska vi centraliserat utbilda alla andra divisioner. Har du JAS stående på Såtenäs nu? Jag har tre stycken JAS-flygplan levererade och de finns nu i Linköping. Och i Linköping så har jag dessutom 25-30 stycken medarbetare, piloter, ingenjörer, tekniker som lär sig både att flyga och att handskas med flygplanet på marken. De första två piloterna har redan flygit JAS. JAS är alltså nu i dess levererade serietillverkare, inte någon experiment JAS. Innan det första haveriet. Mm. Men de här två piloterna, de har alltså flygit i prototyperna innanför, i det haveriet som fanns. Det är inte ditt bord, men jag frågar det ännu. Innebär det här genombrottet i styrtekniken att JASen rent av kan gå och sälja utomlands? JAS-flygplanet fyller ju de behov som det svenska försvaret ställer på de flygplan som ska ersätta Viggen-systemet. Och min bedömning är att det kommer säkert att fylla behov även utomlands. Men nu när det är skamligt att fråga det här. Vi vet ju alla att passagerarplan, de som stora jumbojet som flyger över hela världen, de flygs ju numera praktiskt taget från start till mål. Vid landning, vid start av datorer. Vad jag förstår så är Gripen ett tekniskt underverk och datoriserat. Kommer vi i framtiden behöva piloter? Ja, min bedömning är att vi kommer att alltid behöva människan i loopen för att ta vidare systemet inte klarar av det hela. Men tekniken är ändå viktigare. Tekniken är ju till för att underlätta. Och när
tekniken har utvecklats så att den går att använda för operatören ordentligt, då underlättar den och då är den också användbar. Det gäller både men när tekniken inte är så bra, då vore det egentligen bättre att ha en datatekniker där uppe i skyn istället för en pilot, va? Ja, det kanske är så att den profil som vi behöver ställa på piloterna i framtiden är att han har en möjlighet att operera en dator också. Till sist, överste, flyger du planet själv? Ja, jag flyger inte själv eftersom det inte finns på plats, men annars så flyger jag Viggensystemet, ja. Kommer du få flyga JAS:en när den nu kommer? Om jag har ett sådant arbete som kräver att jag ska flyga JAS, ja då gör jag det, men jag vet inte. Du har inte utbildningen än? Nej, jag har inte JAS-utbildningen. Bra, tusen tack för att du kom. Tack så mycket. Tack. Applåd, applåd, applåd för Svetlana Apollo som kommer med sin utbildning från Moskva men nu är en göteborgare. Ryska folkvisor följer senare i programmet. Till ett helt annat ämne. Kampanjen inför folkomröstningen om ja eller nej till EU. Det är en kampanj som har gått från ord till handling. Det har varit 55 attentat mot ja-sidans informationskontor det senaste så sent som i natt. Så här kan det se ut. Inslagna fönsterrutor och hakkors målade och uppbrutna lås och telefonhot mot personalen och vandaliserade entréer. Samtidigt har nej-sidan bara utsatts för ett enda övergrepp. Eva-Britt,
Varför slipper ni attentaten? Delvis kan det kanske vara en förklaring. Hittills har vi inte haft möjlighet att ha så många lokaler, alltså som man har kunnat ta till de här metoderna för. Men jag måste säga att det här är fruktansvärt tråkigt att det händer såna här saker. Och det är fruktansvärt tråkigt att man debatterar det här, att dessa saker, istället för där vi behöver debattera. Ja, men man kan ju inte, hoppa över debatten om att vi använder våld i vår kampanj. Inte hoppa över debatten, men jag och nej-sidan har ett gemensamt intresse att få stopp på de här metoderna. Där har vi samma uppfattning, tycker jag vi borde ha. Har ni det, Sofia? Det har vi absolut, men alltså det är där jag på något vis ändå kommer fram till att de som gör de här dåden, det är inte sällan heller de följer upp stenkastning och annat med att skriva politiska budskap, och där det alltid återkommer nej till EU. Och jag i egenskap av ja-företrädare har nog inte så mycket inflytande på dem om jag ska kunna få dem att upphöra med de här metoderna. Medan Eva Britt Svensson då till exempel faktiskt har samma åsikt i en fråga som för dem känns väldigt viktig och där hon kan göra betydligt mer. Men, och det där då, jag tycker att nej-sidan har varit ganska lam när det gäller att försöka göra någonting, göra mer åt det här helt enkelt. Gör du dig skyldig till två saker. Dels utgår du ifrån vilka som gör det här, det vet vi idag inte. Polisen har inte lyckats hitta vilka som har gjort det. Det är det första. Det andra misstaget du gör, det är att glömma att nej till EU från allra första början klart och tydligt tagit avstånd ifrån sådana här metoder. Vi har ömsom vädjat, ömsom uppmanat de som gör det att sluta. Men, eftersom det drabbar både ja och nej-sidan. Men alltså, det var precis som jag sa, Eva-Britt, att när det står nej till EU på fönsterrutan efter det att stenen har kastats. Om jag bara får tala till punkt så är det ändå så att det är ett bevis på att de som kastar den här stenen delar din åsikt när det gäller den frågan som handlar om ett svenskt EU-medlemskap. Och jag tror att du kan få större inflytande på dem än vad du kan, eller vad jag kan. Sen är jag helt övertygad om att det inte är du eller Per Gahrton eller andra som är ute och kastar sten. Men jag vädjar till dig att du ska göra mer helt enkelt. Mer. Vad vi kan göra som vi har gjort hela tiden, som ni försöker förtränga att vi har gjort, och utnyttja detta till att debattera den här frågan istället för EU-frågan, som vi skulle egentligen, Sofia, ha ett gemensamt intresse av att föra en seriös debatt så att svenska folket får en uppfattning om vad EU-medlemskap innebär. Det är det vi behöver debattera. Men istället för att använda detta som ett slagträ mot en organisation som definitivt inte på något sätt kan ansvara för att det finns människor som tar till sådana här metoder. Och trots vad som står på stenen så måste både du och jag vara överens om att så länge inte polisen har lyckats hitta de som gör det så vet vi inte vilket syfte de har. Men nej-sidan drabbas nämligen också. Om jag bara förlägger till en sak, jag vill säga så att du säger att vi har klart tagit avstånd, och jag vet det, för det på en del håll i landet som också har väldigt bra initiativ där jag och nej-sidan tillsammans har gått ut och tagit avstånd från de här metoderna. Jag tycker ändå att det räcker inte med fina pressmeddelanden, utan det måste ju också visa sig. Bara en rak fråga till dig. Vad har du skrivit i kritiska Europafakta till exempel, som är den viktigaste tidningen för nej-sidan troligen när det gäller att hämta information? Vad har du skrivit där för att ta avstånd från det här? För det första så beror det ju på hur vi har hunnit. Kritiska Europafakta har inte kommit ut under den här tiden. I våra medlemsutskick så har vi klart och tydligt uppmanat alla, självklart, att det här är fel metoder. Men eftersom jag är helt övertygad om att det är inga som finns inom vår organisation så når vi inte dessa som gör det här genom våra medlemsutskick. Men du smiter ändå under ditt ansvar. För ni har kritiska Europafakta som ligger på bibliotek, bland alla era medlemmar, bland alla organisationer som intresserar sig för frågan. Där har du inte skrivit ett ord. På er kongress där ni samlade alla era ombud, där kunde ni gemensamt, om ni ville manifestera inför alla nej-sägare i Sverige, så kunde ni gemensamt ha sagt att vi ställer inte upp på de här metoderna och ni förstår vårt arbete. Kunde jag tycker det här är en sån självklarhet, Sofia, att en seriös organisation som Nej till EU är, man kan inte föregripa, som du säger, på vår kongress i maj, att säga till våra medlemmar att ni ska inte ta till sådana här metoder. Men utgår vi ju självklart ifrån att det gör inte vi. Men när er kongress hade startat, då hade vi redan varit med om 10-15 attentat, och för oss var det allvarligt. Ja, det är väldigt allvarligt för oss. Det riktas inte mot er. Det riktas mot oss, Sofia, och jag skulle vilja diskutera vilken som drabbas hårdast av det här egentligen. Okej, jag sedan har drabbats av sönderslagna fönsterrutor.
nej-sidan drabbas av någonting som är fruktansvärt jobbigt. Och det är när ja-sidan, som du gör just nu, anklaga oss för att ha något delansvar i att det begås kriminella handlingar i Sverige. Får jag fråga här, har man inte också, åtminstone indirekt, ett ansvar för sina sympatisörers handlande? Jag läste i Uppsala Nya Tidning att i Uppsala har stenkastningen eller vandaliseringen, den har utförts sannolikt utav vammare, och i Malmö, tror jag var Sydsvenska Dagbladet som sa, där är det trotskister som ligger bakom. Och om nu nej-sidan har ett sånt stort spektrum av sympatisörer, så har väl ändå nej-sidan, kan väl ändå nej-sidans ledning förknippas med sina sympatisörer? Det är ju väldigt fel om det begås kriminella handlingar, vilket det här är, att man krossar rutor. Då är det ju väldigt fel att det finns enskilda människor som gör det. Mm. Det beklagar vi, tycker det är fruktansvärt tråkigt och så vidare, va? På alla sätt vi någonsin kan. Men du kan aldrig säga att en organisation som kan ta ansvar för att det finns enskilda människor som begår de här sakerna. Och jag hävdar igen att vi vet inte vilka det är som gör det. Vi vet inte det. När vi får fram det här så är det inte alls säkert att det är någon som överhuvudtaget är på EU-motståndssidan. Vet vi inte idag. Jag vill återkomma till det. Jag har aldrig försökt säga, Eva-Britt, att det är ni till EU som kastar de här stenarna. Utan jag försöker komma tillbaka till att säga att du förmodligen har betydligt större inflytande på hur vi kan få de här människorna att stoppa upp med de här stenarna och börja prata istället än vad jag har. Därför de befinner sig just nu så långt ifrån mig i den mest centrala politiska frågan som Sverige tagit ställning till, att jag inte tror att de för en minut ska lyssna på dig. Men nu hävdar du igen att jag på något sätt har större ansvar. Vi har ett gemensamt ansvar, Sofia. Både jag till Europa och nej till EU. Att ta avstånd ifrån sådana här vad metoder du göra och på alla sätt göra klart och tydligt om att EU-debatten förlorar oerhört mycket på att man använder de här metoderna. Det har vi ett gemensamt ansvar. Men förknippa inte mig mer än någon annan med det här. Mer? Tänker du gå vidare nu? Nu har ni skrivit pressmeddelande och ni säger att ni tar starkt avstånd. Vi kan göra de saker vi har gjort. Vi kan ta klart och tydligt avstånd ifrån det. Vi kan uppmana, vädja att man slutar med det. Och vi hoppas att polisen tar reda på vilka som har gjort det, eftersom det är en polisangelägenhet. En polisangelägenhet. Jag hade ju förmånen att följa EU-valrörelsen i Österrike där jag bor. Det som händer här med stenklumpar in i motståndarens högkvarter, det är ju någonting som absolut vore otänkbart i dagens Österrike. Vad är det som gör att EU-frågan är så het så att den bokstavligen har gått bortom näbbar och klors gränser? Man kan också säga, Staffan, om du tittar i Frankrike till exempel, som är ett EU-land, så har ju vi sett mängder av tv-bilder där de franska bönderna protesterar våldsamma demonstrationer. Det tar jag som ett tecken på att när människor inte längre känner sig delaktiga, att man har möjlighet att påverka sin egen situation, sin egen vardag, sin framtid och så vidare. Nu blir det politisk debatt. Då är det en risk att det blir så här. Nej, men alltså, överhuvudtaget så är det så. Det såg man även i Danmark i folkomröstningen om Maastricht, att där var det också så att man tog till våld de här ungdomarna som sprang ut på gator och kastade sten och brandbomber och annat. Och tyvärr är det ju så, det är ju beklagligt för ni sen då, att det ändå är så att det är extremistiska grupper som drar sig till att sympatisera med nej-sidan, och tyvärr får vi då de här ytterligheterna. Nu gör du fel igen, Sofia. Du säger att det är beklagligt för nej-sidan. Jag hävdar att det är beklagligt för hela EU-debatten. Det är beklagligt för hela informationsdelen om EU-frågan. Du kan icke, som du återigen gör, lägga ansvaret på nej till EU, alltså EU-motståndet. Det kan du inte göra. Och det är där du gör en fel koppling. Det blir ändå nej-sidans bekymmer att reda ut de problemen. För bilden av nej-sidan kommer ändå att sättas när man ser de här ungdomarna som kastar sten. Och då kan jag bara ställa en fråga till. För här, Per Gahrtons reaktion på de här upploppen i Danmark, det var ju att han sa att han tyckte att det var bra med en slagkraftig manifestation på Norrebro. Han tyckte att det var skönt med ungdomar som kämpade vidare och så vidare. Ja. Och då är det inte så konstigt att jag nu tycker att det är viktigt att markera att nej-sidan i Sverige klart och tydligt, även i det här fallet, försöka göra allt man kan för att markera det att på de här beklagliga ska är, inte Sofia, debattera. Att du väcker den här frågan och hela tiden låtsas ovetande om allt det nej till EU har gjort för att göra allt vad som står i vår makt att förhindra det. Men jag tycker inte sen att du hänvisar till vad Per Gahrton har sagt, det är ju ett ansvar diskutera med honom. Men det är hans åsikt. Per Gahrton är ju trots allt en ledande företrädare för nej-sidan i Sverige. Är det här åsikt som du ställer upp? Tyckte du att det var skönt att de kastade stenar? Det här är åsikter som Per Gahrton har framfört
framfört. Och det får du höra med honom om. Jag står inte för de åsikterna. Eva, din sida har solklar ledning i opinionsmätningen. Skadar detta er så det kommer märkas i nästa opinionsundersökning? Jag hoppas ju inte det, men risken är ju om man utmålar oss som på något sätt ansvariga för att sånt här händer. Samma fråga till Sofia. Gagnar det din sida att få stenar i lokalen? Nej, det gör det absolut inte. Därför att jag har ju kompisar som har tagit studieuppehåll. De ska under några månader jobba för en fråga som de tycker är jätteviktig. De tycker det är det absolut viktigaste som Sverige tagit ställning under hela 1900-talet. Och jag har kompisar som nu inte tycker längre det kanske inte är värt att ens kämpa för den här frågan. För nu plockar de sten, tar hand om glasplitter och målarfärg. Och det är klart att det inte gynnar oss. För våra men egna blir rädda för att ner debatten om det, Sofia. Nej, det inte göra tvätt om nej, som man gör på ja-sidan. Håsar ju upp någonting som har hänt så det kan bli men Eva-Britt, är du håsa upp när 50 kontor har blivit sönderslagna? Vi tonar ner och konstaterar EU-debatten pågår med många metoder runt om i landet och även här i Nattkaffe. Tusen tack för att ni kom. Hej Birgitta. Hej, hej. Kul att du kommer. Hej Paula. Hej. Birgitta, du har skrivit säkert 30 böcker. Romaner och barnböcker. Och nu leder du en skrivarkurs. Det är att författa. Du lär ut hur man berättar i ord. Ja, jo, så gott det går. Kan man lära sig att skriva? Ja och nej. Det är klart man kan lära sig att skriva. Men man kan inte lära sig att ha den där riktigt speciella något som en författare har, om det är en bra författare. Den måste man ha medfödd talang till. Man kan inte gå in och spela fotboll alldeles precis bara genom att träna lite grann. Men man måste ha en talang. Man ska ha det i blodet. Ja. Men du sa fotboll här. Även litteratur, kan man säga att det utspelas på en plan och att det finns vissa regler som i alla fall när man startar är hållregler som man ska hålla sig till. Ja, det är klart. Jag menar, vi har ju ett språk och det språket kräver ju en viss behandling för att bli något visst. Så ska man skriva en dikt så måste man ju hålla sig till vissa. Ja, som att ha ett raster är det ju faktiskt. Ja. Det här att och finns det även för genrer att man skulle kunna ha en liten bok och så bläddra i den så slår man upp på romantik, kärleksroman. Att det egentligen finns ett sätt att berätta en kärleksroman. Jag vill slå upp en spionthriller så... Det kan man naturligtvis tänka sig, men då ska man också lära sig att bryta mot allt det där. För litteraturen är ju inte, det är ingen korvstoppning. Det är ju detta att ha regler, känna till dem och sen bryta mot dem. Men inte gå där utan att ha en aning om vad man gör. Paula, du är elev på Birgittas skrivarkurs. Vad har du lärt dig? Ja, man lär sig det. Det är som Birgitta sa, att man kan inte lära sig att skriva för det är någonting man har inuti sig. Men man kan utveckla sitt skrivande. Utveckla, är det någonting själsligt eller är det någonting man gör vid ordbehandlaren? Utveckla så menar jag att man får liksom den chansen att hitta nya ord. Nya ord, bokslov, ungefär som att slå i en synonymordbok. Ja, precis. Det är det. Och språket blir rikare, volymen växer. Man får den stora vyer genom sådana här skrivarläger. Man hittar plötsligt att det finns tusentals saker man kan skriva om. Skrivarläger, jag läste tror jag i någon tidning att det är läger där ni ligger på och klipper och pratar om det där. Det är, med all respekt Birgitta, det låter lite som det gamla flumsverige. Ja, om det hade varit så. Nej då. De sitter inne i heta, trånga, stora lokaler och läser upp den ena efter den andra. Det är så? Ja, visst. Det är klipperna var inte sant? Jo, klipperna finns också. De sitter väl där och skriver, men när vi tar hand om det här så är det under mycket svåra förhållanden, vill jag säga, med den här värmen. Och de är så modiga nu för tiden och läser upp glatt allihop inför varann. Man har alltså skrivit någonting. Man har alltså skrivit någonting som man läser upp och som är värt att läsa upp. Ja, ja.
Ja. Har du skrivit någonting som du... Jag har skrivit någonting. Läsom. Mm. I skrivarlägret. Bra. Vi fick ett uppgift. Vad är det? Vad är det du har skrivit? Det är inte en hel roman, för då räcker inte programtiden till. Nej, det är ingen hel roman. Vi fick alltså en uppgift på det här skrivarlägret. En av uppgifterna var att man skulle skriva om när man blev stor. Landet med gravida kvinnor och gyllene papayafrukter. Strand som växer sig till berg, fastnar mellan tårna. Landet, den röda jorden, med en tystnad som svider. Här tar universum slut. Här börjar oasen. Här får blommorna, citronerna, drömmarna frodas. Det här landet med silverstjärnor i sina ögon. Byxor utan knappar. Misstag som gråter. Det här landet med minnesfall, anemiska barn. Hela min tillvaros sorglösa barndom. Landet med vindstilla april som närmar sig septemberregn. Kommer närmare. Var finns du? Det där landet utan promenad som hjälper mig att inget begripa. Det där landet är inte längre mitt land. Hur bra är det här? Hur bra är det här? Ja, det är väl inte direkt genomsnitt för den här kursen, men det är många som ligger i samma läge. Men så bra är de. Man drar fram det, man får fram det i dem. Men då, Paula, om du ger dig in och är inne på yrkesvägen författarskap, det är inte snabba vägen till stålar och fasta inkomster? Nej, det är klart det är det inte, men jag tror inte det är det man tänker på när man ger sig in och skriver. Men som författare vill du naturligtvis bli tryckt. När debuterar du? Ja, det är svårt att säga, men det är en av mina drömmar, någon gång kanske. Mm. Och du har alltså du har skrivit fler saker som är i början till en bok? Ja, det kan man säga. Jag har hållit på några år. Det är naturligtvis tjejerna som är duktigare i klassen än killarna. Nej, det är inte alls så. Det är faktiskt ganska jämnt fördelat det här. Mm. Det beror lite på ålder naturligtvis också. Vi har ett spann mellan 14 och 20 år. Så det är... Från 14 till 20. 14 till 20 år. Du ska säga så här, att Birgitta har gett ut 25-30 böcker. Rätt självbiografiska, romanartade saker, även barnböcker. Inte den. Det är en värld jag har uppfunnit alldeles själv i arabesk. Mina självbiografier är ett förgånget kapitel. Det var någon som sa, hur långt kan ett 50-tal vara? När de sa det, du har fått ut mycket av ditt 50-tal. Kommer du att kunna få ut lika mycket av ditt 90-tal som Birgitta fick ut av sitt 50-tal? Ja, det hoppas jag. Du hoppas det? Ja, det hoppas jag verkligen. Ja. För en som, jag tänker mycket på konsten att skriva och läsa. Det är svårt. Det bästa råd jag har fått, jag läst mig till i en Hemingway-bok. Hemingway säger, sluta dagens skrivarmöda när du vet hur du ska fortsätta nästa dag. Är det ett bra råd? Det är mycket bra. Ännu bättre kan man säga, sluta mitt i där det går som bäst. Så att du längtar tillbaka nästa dag. Men det där är för de lite mer erfarna som behöver ha det här stödet, att ha något roligt att komma tillbaka till. Sånt här kan man inte skriva halva vägen och sen fortsätta nästa, va? Hur mycket ligger det i tid bakom ett sådant verk som du läste upp för oss, Paula? Hur lång tid tar det? Ja. En evighet? Nej, det tar inte lång tid. Det tar inte lång tid? Nej. Hemingway hade något annat, tror det är förfällt att jag sitter här och säger Hemingway. Det verkar som att jag bara läst en författare. Va? Men Hemingway sa också det där att när du inte vet vad du ska skriva, skriv den sannaste mening du vet. Också ett bra råd? Ja, för all del. Jag tycker ju det här som Cocteau gav. Ta fram det där som du får mest kritik för och renodla det. Det är rätt bra. Det gäller inte tv.
tror jag. Det kan hända. Men det gäller att få fram originella författare. Ja. Det får man då. Du nämner en författare, Cocteau nämner du. Jag frågar självklart Birgitta som har rest i världen. Och sådär. Vilka är dina favoriter i världen? Det talar jag aldrig om. Jag ska inte falla mig in. Det är inte svar. Jaha. Okej, då, nu kan du inte motstå det. Du säger, vilka är dina favoriter i Sverige? Mm, Märta Tikkanen. Bra. Ja, det är många. När till då? Mm, ja, Tranströmer förstås. Thomas Tranströmer. Underbar. Och om vi tar bland de unga? Ja. Under 30 säger vi. Under 30. Ja, det är många. De kvinnliga där är väldigt bra också. Nej, jag vill inte säga nej, det. Bra, då blir du slipper. På vad jag skriver. Var... Nu när du är inne på bok, vi säger höftar, bok nummer 31, vad handlar den om? Det kan jag inte tala om alls. Okej. Var får du inspirationen från nu, Birgitta? Det kommer från en idé som jag tycker det här måste jag skriva om. Och när jag har gjort boken färdig, då ser jag att det där passar inte in, jag får ta ut det. Mm. Så är det nästan alltid. När det gäller kompositörer brukar man säga att de har rätt att knycka tre takter. Kan en författare knycka något? Ja, den här gör det inte, men jag tycker att postmodernisterna har knyckt av varann i årtionden nu. Det börjar bli ganska tjatigt. De skriver av varann utan att tala om var det kommer ifrån. Paula, jag vet att du har rötter i ett annat land, i en annan språkgrupp. Jag förstår. Jag antar att du är flytande på spanska också. Men om vi säger så här att du ska skriva din debutbok och inte behövde ta de två språken du kan, svenska och spanska. Vilket språk av alla på jorden skulle du helst välja? Svenska. Svenska? Mm. För att? Därför att svenska språket är den jag lever med. Liksom. Att berätta, beskriva en känsla eller... Någonting som har hänt på spanska känns oerhört löjligt för mig. Birgitta, till sist. Om du nu för jättemånga tv-tittare bara har ett enda råd. Du får ge dem ett enda råd. Så skriver ni och det blir någorlunda. Vilket är rådet? Ja, det är det här. Var sann. Och var inte rädd för att tala om. Och tro inte att du är alldeles unik. Det är så många som har samma erfarenhet som de heller inte törs tala om. Men tala om det. Skriv om det. Öppna alla dörrar. Jättetack att du kom. Tack Birgitta. Jättekul. Tack alla. Торгуется все.
царица потерять, Парень девице целуется, просит цену набавлять. Знаю только ночь глубокая, как палади лиани, Расплялись ты рожь высокой, тайну свято сохрани. Tjena Leif! Tjena Stefan! Oj. Mästerkocken! Vad heter det? Mästerkocken i sjumilastövlarna eller vad är det? Nej, så är det inte. Så, i randigt förklä. Hej! Hej! Ja, du hörde att jag sa sill och potäter är det bästa vi äter. Ligger mycket i det. Men då är det då samma tid som vi... säger att haven håller på att fiskas ut, så är det sånt överflöd på den bästa fisken av alla, sillen. Så att den skänks praktiskt taget bort gratis. Ja, det är en fantastisk föda naturligtvis. Det är roligt att jobba med sill. Ja. Jag är sån här så att jag kan äta det i stort sett nästan jämt. Och på den krogen som jag driver nu, där är det mycket populärt när vi har sill, färsk sill, stekt sill. Färsk steksill. Världens enklaste grej alltså. Ja. Men det gäller att steka den så den är knaprig och fin. Mm. Lagom salt på. Sen kan man ibland leka lite grann med sillen. Man kan fylla det lite grann. Men varför äter människor inte sill? När jag går in, jag köper sill så det räcker för mig och min fru för 9 spänn. Och då räcker det ändå till 2 mål för katten. Varför köper inte folk denna mat? Ja, det vet jag egentligen inte. Jag upplever sill så här att ska man steka sill, det är känsligt. Det är ganska mycket ben i den. Jag tycker man ska bena ur den. Och så ska man steka den och så ska man äta den nystekt. Eller om man kokar den, men det ska alltid vara nylagat. Fisk som har legat i värmeskåp, jag kan tänka mig på institutioner, sjukhus och så vidare, kanske skolmatsalar, får ligga för länge i värme och då dör den och då tycker folk inte om den. Barnen tycker inte om det heller. Är det nystekt och gott så tycker de om det. Vi ska kolla med publiken. Publiken! Vilka av er har ätit sill den senaste veckan? Upp med handen nu. Hoppsan. Det verkar nästan, det var 6 av 12. Det var nästan, kanske det blir lite fel, va? Nej, men det är så. Jag tycker det där. Vi serverade på krogen, det är populärt. Folk ringer och säger, har du sill? Ja, visst. Kommer vi. Bra. För mig är stekt sill nog det godaste jag vet. Jag säger samtidigt, och nu blir det fight här, för jag säger samtidigt, inlagd sill, det är sånt som man borde servera som efterrätt, för det ligger bara flyter i sockerröra. Ja, men det är inte sant. Det är så här att socker måste till för att sillen inte ska bli för sur. Och den här rätta balansen måste man ha mellan sötma och det syran. Du låter som en klok kines. Ja, det är klart. Visa snabbt här vad det är du har gjort till oss. Under den då får du smaka. Ja, och gärna. Du tycker om steksill? Ja, jag tycker mest om steksill. Det är... ja. Wow. Vad ska jag berätta för dig? Här har vi gjort då, lite roligt, tycker jag. Vi har fyllt den här med ansjovisfilé. Varsågod. Tusen tack. Jag tar med näven, det brukar vi göra på krogen så. Det var godis. Tackar godis, för det. Godis. Tackar för det. Eftersom det blir kräfttid nu så har jag fyllt den här med krondill, lite smör och lite hackade kräftstjärtar. Varsågod. Ja, måste vara bättre än turkiska kräftor i alla fall. Ja, det är utan skal och dessutom de här. Nu står jag mig. Mm. Testen blir när jag tar hem till katten. Får vi se vad han tycker då. Ja. Nu, men när jag säger nu med mat. Du får ta inlagda sillet på katten. Det ska jag med mig hem själv. Bra. Ja. Vi delar. Du, Leif. När det gäller fisk så pratar vi så förfärligt mycket om utfiskningen som pågår. Det är ju möjligtvis en sån här en av de florerande miljömyterna. Men däremot finns det väl en sanning. Är att en fin, underbar gammal fisk, laxen,
den blir bara sämre och sämre. Den börjar smaka räkskal och den är färgad och eländig. Hur kommer det sig? Jag kan säga så här att laxen har blivit mer och mer ojämn. Man måste fråga efter bra lax när man beställer. Så och då har man inte råd till den ju. Vadå? Och då har man inte råd till lax är billigt. Lax är mycket billigare än blandfärs idag. Lax billigare än landfärs? Ja, det är det. Blandfärs. Blandfärs. Mm. Men strömming och sill är det absolut billigaste. Strömming och sill är det billigaste. Det är det strömming, billigaste. Och gränsen är att strömming är samma sak som sill och sill är samma sak som strömming. Det beror på om det är med Östersjön eller precis, Kattegatt. Va? Och, vi är ju några kockar här som har erbjudit oss att för att popularisera just den här som du tycker bäst om. Mm. Den rena, råa sillen och strömmingen. Att göra ett antal hundra recept på för att få den mer populär. Man kan använda den i hamburgare och allt möjligt. Men vi har tyvärr inte fått något svar ifrån Max Strömming, du, till sist. Om man drastiskt höjde priset på sill, skulle den bli populärare? Ja, det är möjligt. Vi har ju höjt den ganska ordentligt på krogen och det går ganska bra. Så det ligger någonting i vad du säger. Tusen tack. Tack för att du kom. Du. Tack. Spara någonting för mig. Välkomna. Nu är ämnet. Vem som än vinner valet så kommer det skäras i den svenska välfärden. Pengarna är slut och statsskulden växer. Den som vet någonting om detta är Anders Isaksson. Välkommen. Vad kommer vi att göra? Ja, jag tror inte att vi kommer att göra särskilt mycket under de kommande åren. Det kommer att spara lite grann, skära lite grann. Men inget. Alltså det budgetunderskott, det är för stort för att man ska kunna spara sig ur det. Det enda som kan hända är att folk börjar arbeta och leverera in skatt. Och? Men står det risken för en konkurs för dörren? Nej, men när stater har problem så brukar det vanligtvis sluta på ett sätt och det brukar lösas på ett sätt. Nämligen att man förstör pengarna för att likvidera de förpliktelser som staten har. Och det är en stor risk att Sverige och så småningom kanske också en del andra demokratiska stater hamnar i precis den sitsen. Men om jag fattar den svenska debatten rätt nu så pratar alla med att vissa besparingar görs, vissa nedskärningar. Och det sägs ju att det ska skäras i välfärden. Det är inte sant? Jo, men det har gjorts vissa nedskärningar och det mesta som har gjorts är i och för sig rätt och det är bra. Men storleken på de här underskotten, storleken på arbetslösheten som är själva kärnan i problemet, den är så stor va, så att det kommer aldrig att räcka med besparingar. Och detta kommer vi inte prata så mycket om i den valrörelse som just nu smygstartar. Ja, jag tycker att vi har fått en valrörelse med mycket sådana här besparingstävlan och mycket sånt här statsskuldsgnissel. Margareta, hur tänker du spara? Jag får först kommentera det som Anders sa. Jag tyckte det var ett uttryck som var väldigt bra, nämligen tävlan. För det är vad jag upplever nu. Inte minst genom massmedias försorg så drivs politiker att tala om vad man vill spara på. Och det konstiga är att det då enbart handlar om att spara i välfärden. Och den offentliga ekonomin består av andra delar än välfärden. Var vill du spara då? Ja, jag tänker ju på det som vi har lagt fram tidigare det här året, nämligen försvaret, jordbruket. Där finns det pengar att hämta hem. Men vi är också medvetna om att vi behöver spara i välfärden. Men debatten handlar om fel sak, därför att det stora problemet är också det som Anders sa. Det handlar om arbetslösheten. Och den debatten kommer ju skymundan. För nu handlar det om att ska vi ta bort ett barnbidrag? Ska vi beskatta barnbidraget? Ska vi göra ditten eller datten? Och det är precis som du säger att det räcker ju inte. Nej. Ska vi ta bort första barnbidraget, Margareta? Nej, tycker inte jag. Tycker Anders? Nej, barnbidraget är en av de få kvarvarande, riktigt effektivt, fungerande, billiga system vi har. Jag har skrivit en hel bok som egentligen handlar om att om man ska reformera med systemen så är det egentligen barnbidragens modell man ska gå efter. Va? Det är lika behandling av folk, lika mycket pengar. Staten ska inte hålla på att dela ut, behandla folk olika, den ska behandla folk lika. Och det är det som är problemet med den här. Men ingår barnbidraget i det du kallar grundskyddet för de svaga? Ja, jo, barnbidraget är en del. Alltså barnbidraget är en del. Va? Det är en effektiv och oerhört billig form av transferering av pengar.
Men om man drar in första barnbidraget då sparar man 9 miljarder. 9 miljarder här och 9 miljarder där, det blir miljarder. Ja visst, men om man sänker alla förmåner i socialförsäkringssystemet till 30% så är man nästan hemma. Men det är ju 30%, som vill det. 30% och ja, då är eller man 20 hemma. Kanske, det är man nästan hemma. Så tar man bort lite barnbidrag och så tar man bort lite bostadsbidrag. Då går hyran upp. Ja, men folk betalar ju inte bara ungefär bara hälften av sin hyra. Resten går på staten. Köper man en bussbiljett i Stockholm så går hälften av biljetten, eller så lika mycket som man betalar för bussbiljetten går över skattsedeln. Det är ju fullt av den typen av subsidier. Ja, men alla människor har ju, alla grupper, alla människor har ju en slev i den här i statskassan. Alla suger åt sig. 17-18 miljarder till folkrörelserna. Vadå? 17-18 miljarder till de som kallas för folkrörelser, partier, fackföreningsrörelser, nykterhetsrörelser, frikyrkor. Och de, ja, skulle men, kunna, de skulle kunna försörja sig själva? Ja visst. Det är väl, med medlemsavgifter? Ja visst. Men om folkrörelsen idag skulle förlora sina medlemmar, det skulle man ju inte märka på kanslierna. Men om man skulle förlora sina statsbidrag, det skulle bli katastrof. Då skulle Margareta som organisation packa ihop exempelvis. Jaha, vi har faktiskt inte så mycket statsbidrag. Vi skulle nog klara oss ändå. Ja. Du är ett undantag. Grattis. Jag måste invända här mot det här första som du säger, Anders. För det är väldigt lätt att säga att sänkte med si och så mycket. Och det är också det som debatten har handlat om. Utan att man har analyserat, vad händer då? Vad händer om man sänker de här bidragen så mycket? Jo, det händer att människor får mindre pengar. Då händer det att människor handlar mindre. Då händer det att affärer, fabriker, transporter och allt som har med hela den här kedjan att göra, de får mindre att göra. Det blir som en spiral rakt ner och arbetslösheten ökar på. Det är ju det vi har sett under de här 3 åren med borgerlig regering. När man har stramat åt och minskat den så kallade köpkraften för folk. För de breda lagen människor. Det är de som, om de får lite mer pengar, kan göra så att det börjar snurra igen. Ja, men det är naturligtvis sant att om du skär bort, om du går ner till 20-30% i socialförsäkringen, då kan inte folk existera på det. Och därför kan du inte göra det. Utan vad du måste göra, tror jag, så småningom är att det är, eller egentligen ganska snabbt, det är att du måste tänka om de här systemen, reformera systemen. Idag sysslar politiken med att dela ut pengar till folk, dela ut pengar till intressen. Det är den huvudsakliga. Bidrag, förmåner, förlänningar till de politiska makthavarna. Det är så att säga huvuduppgiften. Och jag tror att man måste reformera de här systemen på så vis att man måste göra oerhört klara demarkationslinjer mellan vad staten ska göra och vad den enskilde har ansvaret för. Och det staten ska göra, det ska den göra lika för alla. Det är själva poängen. Men vi skulle inte acceptera om polisen, om man ringde och sa att det var inbrott i mitt hus, var bor och jag bor där och där. Ja, det där området skiter vi. Eller om man kom till skolan med sitt barn och så sa rektor, nej, jag vill inte ha ditt barn i år, du får komma tillbaka nästa år. Men i det här välfärdssystemet, där accepterar vi helt och hållet den typen av olika behandling av folk. Folks frånvaro värderas olika, folks barnledighet värderas olika, allting värderas är olika. Är detta schysst? Ja, det är schysst. Därför man måste komma ihåg, vid den första anblick så kan det låta bra med en så kallad grundtrygghet. För det du pläderar, det heter ju så. Och det är både Centern och Moderaterna som inom de politiska partierna vill ha det så. Det kan låta rättvist och bra. Men vad som händer då, det är ju att om man lägger den grundtryggheten på en ganska låg nivå så kan de som har råd köpa sig bättre tillägg. Och då måste de ha sina egna pengar för att köpa det här bättre tillägget. Och då behöver de sina pengar så mycket så att tilliten eller trofastheten mot det här generella, den avtar mer och mer. Man blir inte lojal med systemet. När vi har då pläderat för, och det gör vi fortfarande, det kommer vi göra efter valet också, bibehålla den så kallade inkomstbortfallsprincipen, som är ett väldigt långt och krångligt ord, men som bygger på att om man tjänar si och så mycket pengar så får man i procent av lönen. Därför att då får alla del av det i förhållande till vad man tjänar. Och på så vis så skapas en trohet mot systemen. Och vi behöver också de som tjänar lite mer. Vi behöver deras pengar, vi behöver deras trohet mot systemen. För annars brassar systemen. Alltså med all respekt, det är ett grundläggande problem när man debatterar med politiker om sådana här frågor. Och det är att politikern sätter igång och debatterar mot något som inte har ett jävla något med saken att göra. Vad det handlar om är, om du diskuterar grundtrygghet på det sätt som jag exempelvis gör i denna bok, så det är statens bidrag. Det är staten som levererar ett belopp som är lika för alla. Men i sådana här sociala försäkringssystem så är det självklart att du måste relatera det till inkomsten.
Men det gör du i andra former. Jag skissar i den här boken. Staten står för sin del, trygghetskassor som administreras av facket, vilket jag tror är bäst, men som facket har inte något monopol. De levereras den här inkomsttryggheten. Och poängen med detta, den är mycket enkel, va? Det är att staten behandlar alla lika. Och i de här trygghetskassorna så ser man exakt vad det kostar. Idag så vet inte folk vad man tjänar. Det är en oerhörd massa dold beskattning av olika slag. 31-33%. Och räknar på semester och lite annat, så är det ungefär 50% av lönen som folk inte känner till. I det här trygghetssystemet så är själva poängen att vartenda öre är synligt. Den enskilde betalar för sin trygghet och han betalar för andras trygghet. Och när jag är sjuk så vet jag att det är du som har pröjsat min trygghet och vi är på samma arbetsplats. Och när du är sjuk så vet du att det är jag som har pröjsat. Mm. Vi ska se varandra i ögonen. Men jag förstår inte riktigt. Det är en ömsesidighet. Jo, det är en oerhört skillnad. Det som har hänt med det här trygghetssystemet, och inte bara i Sverige, i andra länder, men framförallt i Sverige, det är att utbudet av förmåner har skapat sin egen efterfrågan. Folk har anpassat sig. Det politiska systemet, och det har blivit sjukare och sjukare. Och folk har anpassat sig mer och mer förtidspensionerade och så vidare. Och det politiska systemet har så att säga ingen försvarskraft mot den här utvecklingen. Därför att politiker kan inte säga åt folk att din onda rygg, va, den syns inte på någon röntgenskärm. Va, så du får gå tillbaka till jobbet. Så att i mitt system då, så har staten sin roll och det är lika behandling av folk. Och, för den övriga tryggheten så svarar man i de här trygghetskassorna. Och där får man i proportion till vad man betalar. Och det bygger på ömsesidighet, det bygger på social kontroll, balanserade egenintressen. Det finns ingen trygghet där inte folk vet att detta har jag varit med och betalat. Och det ser man. Ja, men idag, vem bryr sig idag? Vad är staten? Staten, det är alla och ingen. Nej, jag måste protestera. Jag tror att väldigt många människor faktiskt vet både hur mycket de betalar och vad staten faktiskt gör med de här pengarna. Staten, kommunerna och landstingen. Går man ut och frågar människor idag, människor som har det besvärligt, människor som upplever att de inte får den vård och omsorg som de skulle vilja ha, så vet de att det beror ju på att staten, kommunen, landstinget eller vem som nu är huvudman har fått in för lite pengar. Eller att den missköter pengarna. Ja. Har för många anställda, drar för stora kostnader, har för många politiker i toppen. Jag menar, bra, allting. Du kan inte prata om resurser, va? Därför att skatten har gått sky high under 30 år på det viset. Ja, men och sen de senaste åren så passerade har det gått så här, va? Eller hur? Vi har ju fått en kraftig minskad intäkt. Jo, det är för att folk inte arbetar längre. Det är för att folk inte anställer människor längre. Och så vidare och så vidare. Och därför att den här regeringen... För att antalet företagare faller på det viset. Ja, därför att den här regeringen har sänkt skatterna för vissa grupper i det här samhället, eller hur? Ja, men Socialdemokraterna vill höja skatten för höginkomsttagarna för att dölja att man ska öka beskattningen på underklassen. Och det är liksom det klassiska. Den som är hårt beskattad i detta land, det är inte överklassen. Det är inte folk som äger aktier, det är inte folk som äger företag. Underklassen är överbeskattad. Grundregeln är en spänn till mig, två spänn till staten. Och det är de pengarna som politikerna förvaltar. Får jag fråga dig, fonder då som du pläderar för? Det är inga fonder, det är kassor. Jag har inte läst din bok. Jag göra, men jag hann inte inför den här debatten. Men de här kassorna då? Kan man då få den här garantin som man ändå har idag? För idag är det ju så att även om du är ensamstående mamma, även om du är lågavlönad, så har du ändå en viss garanti när du blir sjuk, när du blir arbetslös, om du måste förtidspensioneras. Därför att staten garanterar då en rättvis och lika behandling. Vad händer då om man ska utgå ifrån det som den enskilde tjänar och betalar in till de här kassorna? Kan man då garantera de här grupperna som för mig är jätteviktiga, som är kvinnoförbundets ordförande, så tycker jag att de här grupperna kvinnor, det är de som jag är så oerhört ängslig för att de ska komma i kläm. Om du sätter dig ner och läser den här boken och funderar på det här systemet, då ska du se att det här är ett system som innehåller starkt omfördelande element till förmån för låginkomsttagarna. Att det är i rad avseenden oerhört mycket mer rättvist än dagens system som är full av nyckfullheter och full av konstigheter och egentligen inte rättvist. Men det innehåller en sak, och nämligen att det kommer att vara skillnad mellan olika yrkesgrupper. Och det kommer att vara
skillnader i kostnader mellan olika yrkesgrupper. Och då reagerar en politiker som Margareta Enberg. Jag såg hur du tog sats för att säga något. Men den andra sidan av det system som vi har idag, det är att vi subventionerar en massa yrkesgrupper. Vi subventionerar deras lönekrav. Vi subventionerar arbetsgivare som exempelvis inte har... Därför att du kan driva dina lönekrav utan hänsyn till arbetslöshetsrisken. Mm. Du kan driva dina lönekrav utan hänsyn till hälsoriskerna. Du kan driva dina lönekrav utan hänsyn till att folk vill förtidspensionera sig. I mitt system, där får du ta de kostnaderna. Det är riktigt. Vem är du? Anders. Vem är du som får ta de kostnaderna? Jag som är medlem i den, om jag är medlem i Byggnads trygghetskassa exempelvis, ja, då får jag vara med och betala den arbetslöshet, Anders, som de har så idag. Så om jag är en kvinna som jobbar på en konservindustri, jag står och filerar sill, det är en sak som då ger rätt mycket arbetsskador. Vad händer med sånt? Ja, eftersom kostnaderna för... Det där är ett intressant exempel. Mm. I den här boken har jag styckare på slakterierna som exempel, som är en grupp som har väldigt höga arbetsskador. Ja. I mitt system kommer de andra arbetskamraterna aldrig att gå med på att finansiera en förtidspensionering, Anders, av den omfattningen. Ge nu Margareta boken, ja, och så har hon någonting att läsa på planet hem. Och så säger jag sista frågan till Margareta. Ser vi slutet på den svenska modellen? Nej, inte med en socialdemokratisk regering. Men vad vi har sett under de senaste åren, det är ju en successiv förskjutning och ett successivt systemskifte. Och det hoppas vi kunna stoppa i valet. Men... statsskulden. Men statsskulden måste vi göra någonting åt, och budgetunderskottet. Och det har varje socialdemokratisk regering genom tiderna har haft ansvar för ekonomin. Så hur det går i valet i september, vi måste spara. Tack för att ni kom innan vi skiljs. Hur blir vädret i helgen? Jo, imorgon lördag är kartan, jag vet inte om jag ska säga tyvärr, fylld av svarta moln. Det är regn och åska på gång. Men redan på söndagen är det vackra vädret tillbaka över största delen av landet. I Götaland och på västkusten kan det komma regnskurar. Och temperaturen fortsätter att ligga runt 25 grader. Nattcafé är slut för den här veckan. Vi är tillbaka på tisdag igen. Redan nu kan vi säga. Två stycken Ulf är hos oss då. Ulf Dinkelspiel och Ulf Dahlsten. Och så en hembränningsapparat. Det här är Staffan Heimersson med Nattcafé från Göteborg.